Jag har alltid varit besatt av reality. Jag vill se allt och jag vill veta allt om alla deltagare. Det är på den nivån att jag en gång skickade en flygbiljett till min favoritdeltagare i Ex on the Beach Norge. Och nu är vi gifta. Jag är en stalker med tur helt enkelt. Men ärligt, är det inte på något sätt också som att vi aldrig får veta tillräckligt om deltagarna? För saker klipps bort och vi hinner inte fördjupa oss i personerna från våra favoritprogram. Och det är ju det som så många av oss önskar ju. Alltså min dröm vore ju om jag bara kunde ringa exempelvis dem från Love is Blind och fråga allt jag undrar. Jag har aldrig varit så säker på något i hela mitt liv. Var det liksom något du intalade dig eller kände sig så? Trodde du att han skulle säga ja? För alltså, du lämnar ju mitt i natten. I kapslarna kändes det så. Den känslan jag hade i kapslarna var så stark. Jag kan inte ha haft fel. Så jag höll fast vid den så himla mycket. Man spelar på Meiras osäkerhet. Och det tycker jag är lite missvisande. Vi delade ju faktiskt otroligt mycket fina stunder med varann. Jag hade nog blivit kanske mer överraskad om man hade sagt ja. Hur kändes det sen där att liksom bli dumpad eller att någon sa nej? Mitt hjärta började slå extra hårt här nu. Kände att jag svek mamma. Det var en stor grej för mig att min pappa och mina halvsyskon kom från Finland. För de har aldrig kommit till Stockholm för mig. Jag har bott här i 8 år. Jag lämnade inte i mitt i natten. Jag packade inte mina väskor och bara gick. Vi hamnade i en diskussion utanför kamerorna. Jag menar, så det slutade med att han... Alltså han pekar finger och skriker fuck you. Dagen efter då säger jag det till honom att jag kommer åka hem till min bror. Så han var väl medveten om att jag försvann eller att jag åkte hem. Nej, det vore ju helt sjukt att ringa alla dem. De känner ju inte mig. Hur ska jag ens få deras nummer? Varför ska man alltid hamna med någon random i hissen? Kunde hon inte bara väntat på sin tur som vanligt folk? Undrar om jag luktar illa. Ska du också av här? Kimberly? Nej. Nej, men gud, sorry. Nej, men gud, sorry. Vänta, inte det du som stylade så märkligt för några år sedan? På YouTube? Ja, alltså, men kan inte jag bara få följa med dig hem? Ja, vänta, det är du som skröt om hur mycket du tjänar på Snapchat? Ja, alltså... Den influencern. Oh. Det var tidningen som ringde, men ja. Ska du med hem till mig, eller? Får jag det? Ja, kom. Alltså jag tror inte du fattar hur mysigt det här är för mig. Att jag ska få komma hem och kolla i var... Hej! Var det du som var lite bråkig? Och du då? Är de... Alltså nu älskar de varandra eller? Ja, oh, gud ja. Kaffe. Jag behöver kaffe. In i köket. Ja, hos Chrissy och Rasmus. Var kommer Chris? Alltså, för du heter Chrissy Lee. Alltså jag heter faktiskt inte det längre. Jag har bytt namn nu. Chrissy. Bara Chrissy? Ja. Vad var det Rasmus trodde att du hette? Han hade ju flera alternativ. Ja. Han sa ju Kimberly. Ja, det vet vi. Christy Lee. Bruce Lee. Så nu är ju hela liksom den här cirkusen över, åtminstone på Netflix. Och nu ska ni ut som små kycklingar i så här medievärlden. Alltså, hur känns det? Jag är trött. Du är trött? Jag behöver sova mer. Du behöver kaffe. Jag behöver kaffe. Ja. Jättemycket. Känner du dig jagad? Lite faktiskt. Av mig också. Bland annat dig som står i min hiss. Snälla, får jag gå hem till dig? Ja. Men det är ju konstigt. Ja. Du vet ju säkert själv hur det är. Absolut. För passagen in i den nya i... Man blir också dränerad av tanken att så här, ni har typ den här månaden på er att så här, skapa en grund för... Mm. Ja. Att bli influencer eller vad det nu är. Om det är det ni vill. Ja. Och sen så kommer det ju svalen som allt annat. Ja, men alltså, tänker du att vill du jobba liksom som influencer? Eller vad är din tanke? Jag är lite förvirrad just nu själv kring vad jag vill. Ja. För just nu känner jag att all uppmärksamhet är lite överväldigande. Mm. Det tar så mycket energi. Liksom, så att jag har inte riktigt fått grepp om hur det skulle kunna se ut i praktiken. Nej. Jag vill jobba med inredning, det är det jag vet. Jag vill det är så fint här. Du berättar ju i en scen som har blivit väldigt liksom viral. Mm. Att du vill plugga och sen starta ditt eget. Ja. Och att du kanske inte tjänar så mycket pengar just nu. Ja. Var är du i den processen? Ja, det är bättre nu, för nu både jobbar jag och har startat företag. Vad jobbar du med då? Jag jobbar som butikssäljare på möbelaffär. Okej, okay. Så med inredning? Ja. Men okej, okay, och du vill starta företag och vad vill du göra där? Det är inredningsstyling, till en början. Inför försäljning eller hjälpa för? Helst, alltså jag har grov ADHD. Ja, same. Så det som drar mig till
den industrin är ju dels att jag får vara kreativ, för det är det viktigaste. Men sen också att jag inte behöver göra samma sak hela tiden, om och om igen. Så helst vill jag jobba både mot företag och privatpersoner. För då får man liksom variera. Alltså att vara egen med ADHD. Men man behöver folk som hjälper en. Ja. Alltså jag har ju en ekonom och hon liksom så här, hon öppnar mina fakturor. Alltså det är på den nivån. Jag har ju skaffat sådana här abonnemangen på Billo eller vad fan det heter. Ja. Så de tar alla mina räkningar. Gud vad bra. Och så mejlar de dem till mig. Alltså det syns ju på dig att du skäms över det här. Men alltså, det, alltså ut med språket, för att det är så många troligtvis som kollar som känner igen sig. Och det är så fult att man inte ska ha koll. Det är som att man ska klara allting. Men har du mycket hjärnspöken? Ja, det har jag. Vad jag säger dina liksom, hjärnspöken då? Men de säger ju typ att oj, sådär kanske inte du skulle uttrycka dig. Hur kan det liksom, kan det ha varit taskigt? Har du ett dåligt samvete som följer dig liksom? Ja, oh, konstant. Och så några glas vin på det och vakna upp. Så då. Alltså, jag vill ju att du ska bara lyckas med allt du gör. Mm. Bara tjäna massa pengar så ni kan åka till den vingården och vad. Ja, vi har gjort det. Har ni? Berätta. Eller vi åkte till Italien och bilade genom Italien längs kusten. Ja. Jag kände mig så speciell. Ja. Kunde du vara med och betala då? Det var han. Det var. Alltså vi borde ju, det är nytt år. Vi borde ju manifestera ditt rikaste år någonsin. Ja, faktiskt. Eller hur? Vart börjar vi? Man ska ju skriva som att det redan finns. Jag är rik. Mitt företag är också störst i Sverige. Jag har stora bröst. Ska du ha det? Okej, ja, ja, ja. You go girl. Ska vi kanske till och med lägga en summa på kontot? Det känns som att man ska vara specifik. Det gillar en universe. 2 700 000 och 82 öre. Det var specifikt. Gud, jag blir sugen. Det känns som att du känns ett barn som jag tar hand om. Du, i programmet så var ju du väldigt öppen med liksom så här din barndom och sådär. Mm. Tänkte du innan att du skulle vara det? Ja, men jag tänkte ju så här att jag får ju bara en chans att träffa någon på det här sättet. Och drömmen var ju att någon skulle bli kär i mig precis så som jag var. Ja. Så då kändes det någonstans som att jag måste. För om jag puttar undan den sidan av mig, inte visar de sidorna av mig som inte är så vackra, eller vad man ska säga. Mm. Då känns det som att, då kan jag inte veta. Nej. Jag kan inte vara säker på att det här är rätt då. Alltså det var så modigt av dig. Jag tror att jättemånga blev inspirerade också. Ja, det var ju läskigt som fan. Jag tycker både du och Lukas var ju också väldigt tydlig med att han hade haft det lite krångligt liksom. Och kanske inte haft så mycket trygghet och så. Så att det känns som att båda ni var så bra. Mm. Förebilder inom det liksom. Mm. Men sen när ni gifter er, grattis, får se på ringen. Jag har designat den här själv. Skämtar du? Det fick man inte se. I programmet? Ja. Och så står det en gravering där inne. Det som säger, inte en dag för tidigt, inte en dag för sent. Gud vad fint. Det var lite vår slogan under hela processen. Ja. Att vi tyckte att vi träffade verkligen varandra precis vid rätt tid. Ja. För ingen av oss hade varit redo för det innan. Nej. Men när ni gifte er i alla fall, då går ju du in med din pappa då, som har tagit hand om dig sedan du var 14. Mm. Hur kändes det? Bara att du nämnde det så blir jag tårögd nu. Ja, men det var jag grät. Så alltså, jag förstår det. Det var så många fina stunder under den perioden, men det var en av de absolut finaste. Just att det var han också. Mm. Det syntes ju på honom också alltså att han var så stolt över dig. Mm. Tänk att han fick hem den där 14-åringen hem till sig. Vart kom du från då? Hade du bott i något fosterhem eller? Nej, alltså då hade ju jag och mamma flyttat hit från Estland. De var gifta. Okej, nu förstår jag. Jag tror att vi som tittade, i alla fall jag, uppfattade det som att du kom från en situation. Ja, där var han och min styr. Precis, men att han var fosterfamilj. Nej. Okej, så det här är din mammas före detta då, eller? Mm. Ja. Men ni har ingen kontakt idag, du och din mamma, eller? Min mamma har gått bort. Hon gick bort i 2017. Och då var både jag och min pappa väldigt ärrade av allt liksom. Mm. Men för några år sedan så kunde vi egentligen prata om allting ärligt för första gången. Mm. Och lite så här se varandra och bekräfta varandra. Ja, vi båda har upplevt samma sak. Det var skönt att kunna spegla sig i någon. Mm. Och att han fick vara med på bröllop. Ja, det är så jäkla fint. Så jag kan se någonting med systerskap. Sisterhood of the Rose. Vad är det ni gör för någonting då?
Absolut inget. Inget som du har med att göra. Ja. Det är roligt. Oh! Alltså det är min dröm. Du ska få kolla runt här. Får jag kolla i ett sovrum? Man vet aldrig vad man kan hitta i vårt sovrum. Är det sant? Men ta en kik. Hej mitt hjärtas fröjd och eviga längtan. Hej! Hey! Vad gör du här? Jag kunde inte hålla mig. Nu kommer ni tro att jag har ringt hit honom. Jag har inte. Nej. Men vad gör du här? Jag bor här nu. Det har varit så mycket. Du? Jag har bott här i 2 nätter ungefär. Mm. Har du och Rasmus blivit bara... Jag har blivit så. Det är så. Det har blivit. Ja, det blir så per automatik skulle jag säga. Det är så mycket man har gått igenom tillsammans. Ja. Det är ju... Gått igenom trauma ihop. Det har vi, definitivt. Ja. Så vi kan prata om våra PTSD tillsammans. Ja. Jag såg ju på återträffen i söndags. Mm. Som alla ni gjorde också. Och du, alltså man har aldrig sett någon så uttrycksfull någonsin på tv. Nej. Nästan. Var du i total chock i en timme eller? Ja men det var jag, alltså det var mycket som hände. Det var ju också liksom alla intryck. Man har inte sett alla på så länge så egentligen ville jag bara... Jag ville egentligen bara börja med att ge alla en stor kram. Så funkar ju inte det. Det var bara rätt in, bara ready, fire, aim, kör, sitt där och sen så svara på frågor. Ja. Men hade du träffat Katja någonting innan? Ingenting. Sen du kastade ringen? Nej, faktiskt inte. Utan ringkastningen var, det var vår sista typ altercation. Vi har inte hört... Jag skickade ett sms där. På som jag tyckte faktiskt var jätteroligt. Jag tror det var många med mig. Alltså jag hade uppskattat om mitt ex hade skickat... Om det hade varit piss mellan oss. Ja. Och det bara var bråk. Och att break the ice. Mm. För ni mår ju piss liksom. Ni har gjort varandra illa. Och så bara kommer du med humorn. Ja. Där blev jag lite så här med Katja kom igen. Det var kul. Ja, det tyckte jag med. Och jag visste att jag inte fick ett svar på det tillbaka. Men jag trodde inte det landade så fel som hon förklarade. Utan det hamnade hos Meira. Ja, det handlade där. Jag tycker du har otroligt snygga kläder. Då får du en komplimang utan mig. Tack, det är du ju så bra på. Ja, jag bara sprutar ur med karameller, eller får säga. Men alltså, det ser ut som en karamell. Det här skulle passa dig. Jag hade älskat att ha på mig det. Det har varit superhäftigt. Det var ju så uppenbart att du hade så jävla fräsig, cool, egen stil. Den gick ju inte riktigt hem hos Katja. Du var ju så bestämd för att det här är jag. Mm. Det inspirerade mig jättemycket för att jag har blivit mycket så här retad för min stil när jag gick på högstad. När du satt där med den där bandanan över ögonbrynen på middagen. Man hade bara sett hur hon tyckte att det var lite konstigt. Och du hade det. Alltså, det är ju sån jävla boss move alltså. Ja. Men vill du veta sanningen med bandanan? Gärna, jag vill veta allt om bandanan. Alltså jag har ju aldrig bandana på mig annars. Om jag brukar ha runt halsen och så. Men det var ju så att solen stod ju som högst på himlen. Vi kommer från Vintersverige. Ja. Landar i solen. Det fanns inte solkräm så långt ögat kunde nå. Nej. Så både Rasmus och jag, vi brände ju sönder våra pannor. Jag såg Rasmus näsa. Du såg hans näsa. Mm. Så såg min panna ut. Men du kunde också tagit en hatt. Ja, det kan jag göra. Alltså hur känns det för dig nu när du ser det? För jag förstår att du har haft en känsla där. Ja. Och nu är det som att du får alla pusselbitar. Jag tycker att det är jobbigt och daltande. Men jag tycker hellre att man säger någonting för mycket än inte alls. 100%. Och låt so be it. Jag menar, jag hoppas verkligen att det här kan kanske inspirera andra killar som aldrig säger någon komplimang. Ja. Jag menar, om jag säger det för mycket och det får ut en komplimang från en kille i ett förhållande som kanske räddar en relation. So be it. Vet du vad jag tror också? Jag tror att du har förstört många relationer som kanske skulle ha förstörts om några år. För att tjejerna är så, varför säger inte du mitt hjärtas fröjd eviga längtan till mig varje morgon? Alltså det är så här, du har ju verkligen visat en hel värld typ. För det är ju väldigt många länder som har sett. Mm. Att man kan vara en jävligt liksom fet, cool snubbe. Och vara så där öm. Och ge så där mycket komplimanger. Sen fattar jag att det känns så här, det är ihopklippt också. På 10 minuter, kanske 2 dygn. Så att jag fattar att du inte har sagt det där. Nej, jag säger inte hela tiden. Det gör jag. Och det blev som ett litet intern skämt oss emellan. För det var ju också, det var ju den frasen som fick Katja, alltså det kännetecknade Katja. Ja. Så att när man inte vet vem som är på andra sidan väggen. Mm. Och man är så här, hej, vem är det jag pratar med? Hon bara, Katja. Hej. Istället för att jag då så här, och hej, det är jag, Kristoffer. Ja. Och med istället svarar henne med att hej mitt hjärtas fru, det är väl enkelt. Då vet hon exakt att det är jag. Det bryter isen ganska snabbt liksom. Jag har lovat mina följare, för de har bombat mig när jag berättade på Snap att jag skulle hit och att du faktiskt var här. Ja. För alla tycker att du borde höra av dig till Emilia.
Att ni skulle passa så fruktansvärt bra. Ja, men vi surrar lite om det i morse på radion. Att Emilia är en fantastisk själ. Hon ni men känns så kompatibla. Definitivt. Men jag tror också att varken hon eller jag kommer hoppa på det tåget. För att många andra tycker, eller de ser, ser likheter liksom. Men det är också så här, hon har ju sin resa med Lukas. Jag är ju min med Katja. Plus att Emilia och Katja är väldigt bra vänner. Mm. Och jag och Lukas är också väldigt bra vänner. Men han har ju en ny tjej och så. Men fortfarande så blir det att så här, det blir för många kockar i samma soppa på något sätt. 100%. Ja. Om det är någon som är bra på flörta så är det hon också. Ja, och du! Alltså, vad fan? Jag gör mitt bästa. Det har du visat oss. Mm. Säg till mig om jag blir för privat, men hur är det att ha ett sexliv med djur? Det låter helt sjukt, men att ha djur, för jag har aldrig haft djur, men jag hör ju att så här, så kom mina hundar in. De... Man får ju aktivt ta bort dem, va? Stänger dörren. Ja, alltså det är som att ditt barn ska stå och titta på och bara, vad gör du mamma? Ja, det är så det känns. Ja, det gör det. Alltså man har ju lärt känna er så mycket och sett eran glöd liksom till varandra på tv. Mm. Men jag skulle vilja veta, så här, vad är era bästa och sämsta egenskaper tycker ni om varandra? Det bästa det är att du tvingar mig att aldrig sluta utveckla förhållandet. Att man inte glider tillbaka i så här fotspår och låter allting vara där det är. Utan att du vill verkligen driva utveckling. Att vi ska lära känna varandra mer, hitta nya saker, spajsa till vardagen och sådana saker. Och det driver du mycket, mycket mer än mig. Och det uppskattar jag som fan. Ja, för ni var också öppna med ju att ni har gått till parterapi. Ja. Hur var det för dig? Jätteovanligt. Det var ju också du som drev det. Och för mig var det jättenytt och jättekonstigt. Bara en till sån här sak jag blev så positivt överraskad över. Det var jättevärt att göra det. Jag blev jätteöverraskad hur glad jag blev. Vad modig du är! Ja. Men det är så här, en till ny sak jag aldrig hade gjort. Och du pushar sådana saker och det är positivt. Mm. Och det sämsta? Det sämsta är att du är stökig. Du är den renliga! Ja. Alltså det ligger saker överallt. Det är prillor och kläder och allt möjligt. Jag varnade dig. Ja, det gjorde du. Det gjorde jag. Du också, jag lever också med en extremt stökig man. Jaså? Och jag är inte så jättestädig själv. Men jag brukar försöka övertala mig själv när jag blir irriterad på att så här, det här är något jag hade kunnat tycka var gulligt i början. Ja. Och så här, men nu är det inte lika gulligt, absolut. Men så här, jag hade saknat det här om jag inte hade honom. Ja. Så här, då hade man bara, åh, lite snus i soffan. Okej, vad är bäst med Rasmus då? Hmm, det är svårt att välja. Men det bästa med dig är ju hur mycket du stöttar mig och tror på mig i allt jag gör. Jag lovar, alltså jag skulle kunna komma hem imorgon och säga att jag vill starta karriär som akrobat. Mm. Och du hade bara, kör, jag tror på dig. Mm. Det går. Det, när vill du ha skjuts till en akrobatinstruktör? Det jag går så upp 5:30. Ja, men det är verkligen så att du är min största supporter. Mm. Och det har jag har aldrig upplevt i en relation förut. Utan det har alltid varit lite så här... Allt jag åtar mig är mitt. Och sen är det separerat från relationen. Och känner verkligen att vi har en familjekänsla i vår relation. Som du ju också har saknat så mycket. Ja, verkligen. Mm. Det är det bästa med dig. Men får jag bara inflika. Det känns ju som att... För du säger, du har ett eget företag, eller? Mm. Vad är det för företag? Det är ett investmentbolag. Men jag jobbar också hos en kompis på hans företag som CEO. Men om man har investmentbolag... Då har man jättemycket pengar som man lägger på olika ställen. Nej, inte nödvändigtvis. Man kanske får pengar från andra ställen och investerar dem. Okej, du förvaltar andras pengar? Placerar och ja, men det är lite olika saker. Men det känns också som att när man är med någon som har en sån där entreprenörsanda. Ja. Min erfarenhet är att de är väldigt pushiga då. Så här, ja, men det är klart du ska göra det. Mm. För att man liksom har det i sig. Mm. Så det är jättebra, då kan du hjälpa en minns företagande. Ja, men alltså, i vårt förhållande så är verkligen inga drömmar för små. Och du har också jättehöga ambitioner. Nej. Och de ska vi nå tillsammans. Det är inte bara på ditt bord liksom. Sen är det också så här, sen ska man kanske planera andra saker som en familj. Och det, då får man ha respekten och förstå, okej, det här måste vi tillägga och det här kommer vi behöva uppoffra. Och, men vi måste veta vart vi ska ha långsiktigt för att man ska kunna ta de sakerna också. Vad är era tankar kring barn och sånt? Det vill vi ha. Alltså jag tror att det kanske är någonting vi tittar på. Gud vad spännande. Sämsta med Rasmus. Att han snarkar. Oh, det är inte kul. Jag vet inte hur många gånger jag har gått och lagt mig i soffan bara för att jag bara blir så frustrerad. Det finns inte något du kan göra, Rasmus. Jo, gå ner i vikt och börja träna. Nej, men jag jag har provat plåster, jag har provat så näsgrejer och det hjälper inte. Men jag fattar att det är, alltså snarkningar är fan mitt jobbigaste också. För att jag kan inte sova om det är en klocka i rummet. Nej, liksom. Samma här. Inte. Men jag har ju redan svårt att sova. För att jag är så jäkla ljudkänslig och jag hör liksom saker. Mm. Så ibland kan jag känna mig typ skitsad. För jag bara, älskling, hör du det där? Och han bara, nej.
Du bara, känns va? Som, om jag får ta mig friheten för att jag känner igen mig mycket själv. Ja. Men det känns som verkligen en så här HSP-person. Ja, alltså men gud ja. Ja. Bara känner in allting. Mm. Gråter lätt gör du ju verkligen. Ja. Det är jag med, alltså så. Mm. Du är också så kul för att man märker att du kan inte hålla dig från att prata. Alltså när Nej. Du var på återträffen till exempel. Du pratade lika mycket som allmänhet. Och där känner jag mig så fucking mycket. Det är så att du var så intresserad och investerad. Ja. Ja. Och det där är verkligen en egenskap som du ska vara stolt över. Mm. För att det är så här, våga ta plats och allt möjligt. Ja. Hej! Hej! Vad fan bra. Ska ni dra? Ja. Okej. Okay. Kramkalas! Det var underbart att träffa dig. Det gör vi. Alltså jag vill ju bara komma så nära er som jag bara kan. Alltså jag skulle vilja liksom... Närmare än vad du gjort. Alltså jag vill bara vakna upp mer. Vi ligger under ett tyngdtäcke. Ja. Har du alltid det? Ja, det har jag faktiskt. Det hjälper. Mot ångest eller? Mot att jag har lite svårt att slappna av när jag går och lägger mig. Det är som att jag förknippar sömn med stress. Och det här hjälper. Vem av er är mest morgontrött? Jag. Rasmus går upp först. Alltså han går ju upp och bara... God morgon, god morgon! God morgon, god morgon. God morgon. Precis så. Och så vill han bädda ju. Nej, gud nej. Jag har lärt honom att bädda sängen. Men det var ju du som var stökig. Nej, det är, jag har mer grejer. Är han lätt att, nu ska jag manipulera, men är han lätt att styra? Som du säger, jag skulle vilja ha rosa lakan. Ja, gud ja. Så länge det var bra pris. Han älskar rea. Han är så lätt, han, där är han lätt manipulerad. Han är ju så här, den som kan komma hem och bara, älskling, den här kostade 5000 kronor innan. Jag köpte den för 2. Det är girl math han håller på med. Ja, det är verkligen det. Ja, men Chrissy, nu måste vi gå upp även om du är morgontrött. Ja, jag vill veta vad du gör nästa steg. Jag går upp, tar mina morgonmediciner. Elvan, sen... Hur många milligram? 70. Oh, jag har 30. Vad är det mer för medicin? Det är melatonin. Ja. Hur många milligram? För att kunna sova. 5. Ja, oh, för det tar jag 10. Va? Okay. Kan man få 10? Man kan ta flera. Jag tar ju 3 varje kväll. Jag kan inte säga. Nej, men det var faktiskt min psykiatriker som sa att du kan testa att ta 2. Alltså, det är inget litet badrum. Här kan ni göra mycket. Har du borré? Känner du att det luktar lite skit här, eller är det bara jag? Ett avlopp. Alltså, 2 av 10 avlopp är det. Vad är det här? Det är ett tvättmedel. Vad trodde du att det var? Proteinpulver och ägg. Ja, färdigt på badrummet. Tidseffektivt på morgonen när jag vaknar. Rasmus ska sluta snarka. Yes. Du har ställt fram. Suspekt färg. Man har aldrig tänkt att sköljmedel ens typ har en färg. Det är nog färgsatt. Vet du att det finns folk som är besatta av att dofta på färg? Jag vet. Jag ska inte leka Emily i badrumsskåpet. Men jag vill jättegärna bara se vad... Du är din morgonrutin. Tvättar ansiktet med iskallt vatten. Nästan gör ont på fingrarna innan. Mm-hmm. Så här. I slow motion gärna. Sen borstar jag tand. Sen lägger jag på sminket. Grejerna. Är det här ditt smink? Det är en liten del av det. Bort är resten då? Där. Gud, den här låda hade man ju verkligen när man var liten. Den är så fin. Finns på Ikea. Jag var din bästa polare. Vi står och gör oss ordning. Mm. Vilken grej är du så här? Vet du vad Lisa? Du måste testa den här. Jag älskar min ögonskuggspalett från Kylie's. Nej, den här var för fin. Ja, den är lite nerkletad nu. Är det bra den pigment? Älskar. Ja, det är sjukt bra pigment faktiskt. Tack för att jag fick komma hit. Tack för att du kom. Fina du. Hörrni, tack för att ni har kollat hela vägen hit. Glöm inte att prenumerera för det kommer flera hemma hos. Ni får jättegärna skriva vilka ni vill åka hem till. Hejdå! Jag kan inte pussa dig en gång till.